Hej och mycket, mycket varmt välkomna till vårt spännande, intressanta webbinar vi har framför oss. 1,6 miljoner-klubben började ju under, eller faktiskt precis innan coronaepidemin bröt ut som värst, så hade vi vårt första webbinar. Vi blev digitala och det var om ämnet och kring ämnet Alzheimer. Och det blev en succé, det blev en framgång och vi insåg att det här är någonting som vi nu ska fortsätta med. Fördelen med webbinarier jämfört med seminarier, det förstår ju alla, det är ju att precis alla oavsett var vi bor kan ju delta. Och det är ju så intressant att man kan vara i Umeå, man kan vara i Luleå, man kan vara nere i Helsingborg, Malmö, på Öland eller utomlands, varför inte? Och ändå logga in och få en länk och delta i våra webbinarier. Vi är nu inne på vårt sjätte webbinar och det har varit många, många som är med och tittar och lyssnar. Vi har fått väldigt mycket beröm och vi är så glada och tacksamma. Vi har ämnet ikväll handlar ju då om hormoner och kvinnokroppen. Och där finns det ju mycket att diskutera så vi skulle kunna hålla på i timmar. Men ikväll har vi max en timme på oss så vi ska försöka och fokusera och koncentrera oss. Och vi börjar då den här resan med kvinnan och hormonerna förstås. Att prata om kvinnan, den unga kvinnan och vad som sen händer i kvinnans liv. Och det kommer att bli ett program till, en del två, den 10 juni. När vi tar upp klimakteriet och framåt. Så ikväll är vi inriktade på den yngre kvinnan och fram till klimakteriet. Och nästa program den 10 juni så tar vi upp klimakteriet och vad som sen händer med oss apropå hormoner. Vi vet ju alla att det var länge sedan p-pillret kom. Det är närmare bestämt 60 år sedan. Jag minns så gammal som jag är hur det var innan p-pillret och jag minns vilken frihetskänsla det var för oss unga flickor då att inse att helt plötsligt man kan ju bestämma över sin egen kropp nu. Du behöver inte vara så rädda för att bli gravida. Förmodligen finns det nu möjlighet som kvinna att planera och tänka till på ett helt annat sätt. Det är givet att det var förknippat med vissa biverkningar, det förstod vi, och att våra kroppar och våra kanske även psyken skulle påverkas. Men ändå så var det en väldig frihetskänsla. Så det blev lite av en revolution som vi var med om och det har varit en spännande resa och fortsätter att vara så att vara med om. Jag vill berätta att det här webbinariet sker i samarbete med Bayer och vi har många som är med och tittar och lyssnar här idag. Vi hade över 400 anmälda, vilket vi är jätteglada för. Och som Anette Lefterholm berättade, som är med som den tekniska experten här, så kan man alltså ställa frågor i chatten under programmets gång. Och så ska vi försöka hinna med svara på dem. Om vi inte hinner ta upp frågorna nu i programmet innan vår tid är slut här ikväll, så kommer vi att ta de mest allmängiltiga och svara på dem med hjälp av vår medicinska expertis och sen lägga ut svar på hemsidan. Bara så att alla vet. Och då ska jag presentera våra eminenta gäster. Det är professor, överläkare Inge Sundström Poromaa som arbetar i Uppsala. Där har vi Inge. Och sen har vi bjudit in Annika Jankell. Annika som är känd för många programledare, journalist med mera. Sen har vi skådespelaren Sofia Ledarp som är med i programmet. Välkommen Sofia. Tack. Och så har vi författaren och skribenten Lina Fors. Hej. Och de här tre kvinnorna som är våra gäster tillsammans med Inger, då, professor och gynekolog och överläkare, kommer att berätta lite om sina egna erfarenheter kring de ämnen som programmet ju ska lyfta fram här. Men vi börjar med dig, Inger, helt enkelt. Varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket. Nu ska jag se om jag kan starta presentationen här. Mm. Jag tänkte jag skulle be dig också avslöja någonting spännande som jag har blivit informerad om. Att ni på Uppsala universitet har startat någonting nytt apropå den, kvinnan och den psykiska hälsan. Kan du berätta lite kort bara vad det är för någonting? Ja, men det är helt fantastiskt. Vi är ett gäng kvinnliga forskare i Uppsala universitet som har lyckats övertyga
hela universitetsledningen och Uppsala universitets rektor att skapa ett centrum för kvinnors psykiska hälsa under de barnafödande åren. Mm. Det här är verkligen med fokus på kvinnor som är från puberteten och en bit in i klimakteriet. Och vi startar nu med 14 doktorander som kommer att starta sina forskningsprojekt inom det här centret. Och vi har ju, skulle jag vilja säga, dessutom en fantastisk styrelse med Alexandra Charles i styrelsen för det här centret. Jättekul. Mm. Ja, jag är ju bara en väldigt liten kugge i detta, så att, men ni gör en fantastisk insats, så att jag är så lycklig över att det här har kommit till. Mm. Så det ser vi fram emot att höra mer om sen. Men nu över till din presentation då. Varsågod. Yes. Jag är ju gynekolog och i mitt fält så finns det väldigt mycket myter. Och jag tror att det har att göra med att mitt fält är ju ett fält som alla kan relatera till. Jag är helt säker på att det finns inte alls lika mycket myter om hjärntumörer eller MS eller andra saker. Men just kvinnor, hormoner, barnafödande, det är ju saker och ting som väldigt många kvinnor stöter på. Men det blir också en grogrund för myter eftersom det är så många som tycker i mitt fält. Och jag har tagit med mig ett antal myter, mina favoritmyter, och jag tänkte högt och lågt. Och den mest klassiska myten förstås, det är ju den här om att kvinnor synkar sina menscykler. Den tror jag att alla har hört talas om. Och går man tillbaks till och tittar på var kommer det här ifrån, så är det här faktiskt ifrån en vetenskaplig artikel som publicerades så tidigt som 1971. Och det var Martha McClintock som undersökte sjuksköterskestudenter som bodde i ett studentboende på ett college i USA. Och det här diagrammet som jag visar är helt obegripligt, men det visar att efter att de hade vistats tillsammans från oktober till april så hade deras menstruationer kommit en dag närmare varandra än vad det var från början. Uh-huh. Och det här är ju ett studie som nästan alla har hört talas om. För den är enormt massmedialt genomslag. Men till höger där så ser ni alla artiklar som har försökt att replikera och göra på studien och hitta resultaten, men som misslyckades med att visa att kvinnorna synkade sina menscykler. Så det här är en myt. Kvinnor synkar inte sina menscykler. Det finns en studie som har visat det och det finns en hel rad studier som inte har kunnat bekräfta det. Okej. Det här är en myt som jag inte vet hur vanlig den är i samhället, men det är en jättevanlig myt bland de patienter som jag träffar. Och det är nästan en av de första frågorna som jag får om jag föreslår någon av mina patienter att du kanske behöver använda hormonella preventivmedel. Som antingen för att du behöver preventivmedel eller kanske för att du behöver hjälp med någonting som liklig mens eller menssvärta eller akne eller annat. Då får jag alltid frågan, men är det inte så att det blir svårare för mig att bli gravid efteråt när jag slutar med tabletterna? Mm. Så den här myten den har jag besvarat tusentals gånger i mitt liv. Och det är en myt. För det är ju faktiskt så att när man tittar på det här vetenskapligt så visar det sig att de kvinnor som har använt hormonella preventivmedel, både p-piller och det vi kallar för mellanpiller och så de har faktiskt en bättre fertilitet än de kvinnor som inte har gjort det. Jaha. Och det här är inte så konstigt när man tänker på det egentligen, utan det är ju så att de hormonella preventivmedlen de skyddar mot infektioner i äggstockarna för att de gör sekretet i livmoderkanalen tjockare och ogenomträngligare både för spermier men också för bakterier. Och det är också så att man har minskad risk att få graviditeter i, som sätter sig i äggledarna, det som kallas utomkvädesgraviditet. Och de här utomkvädesgraviditeterna kunde ju förr i tiden då förstås påverka fertiliteten väldigt mycket. Nu har vi IVF som kan åtgärda det om det skulle inträffa. Så p-pillerna gör att vi är mer fertila efter att vi slutar med dem när vi väl skaffar barn.
Det här är också en myt. Och det här myten tror jag mest att jag stötte på ifrån journalister som ibland vill intervjua om det här med preventivmedel. För det har blivit ganska populärt bland unga tjejer att man inte blöder när man äter sina p-piller. Och det här är många som tycker att det låter farligt. Kan det verkligen vara riktigt och bra att man inte blöder? Är det naturligt att inte blöda? Kan man inte få cancer av att inte blöda? Och det här är en myt. Så länge man använder hormonella preventivmedel, det spelar ingen roll vilken man använder, får man ingen blödning av dem så är det jättebra. Därför att det här med att man inte får någon blödning om man till exempel äter ihop sina tablettkartor eller man använder en hormonspiral, det blir istället faktiskt en jättestark skyddseffekt mot att få cancer i framtiden, och då menar jag cancer i livmodern. Och den här skyddseffekten som de hormonella preventivmedlen ger, den blir faktiskt bara bättre och bättre ju längre tid vi använder våra hormonella preventivmedel. Och det behöver inte vara p-piller, det går lika bra med hormonspiral. Allting som innehåller det här gulkroppshormonet kommer att skydda mot livmodercancer. Ja. Och det här med att vi blöder när vi äter p-piller, p-pillkarta där man ska göra ett uppehåll för att få en blödning, det är ju absolut ingenting man behöver göra, utan det var ju bara någonting som läkemedelsindustrin hittade på från början, så att kvinnorna skulle få ett kvitto på att de inte var gravida, för annars var det omöjligt att tro på att de här tabletterna skulle kunna vara så bra som de var. Det här är också en favoritmyt som jag får ägna mycket tid åt att förklara kring. För det här är också den första frågan när man ska skriva ut p-piller är, kan jag verkligen bli gravid sen då? Så är nästa fråga, ja, men går man inte upp i vikt då i alla fall? Mm. Och här är ju svaret då att vi går alla upp i vikt. Med ungefär 1 kilo per år. Inte alla år. Men särskilt under de här tidiga åren, alltså precis efter puberteten, så kommer vi att gå upp ungefär 1 kilo per år. Och när man gör studier och tittar på om de kvinnor som äter p-piller går upp mer i vikt än de som inte gör det, eller om det finns någon skillnad mellan vilket hormonellt preventivmedel man använder, så gör det inte det. Inte någon större skillnad i alla fall. Så vi går alla upp i vikt, tyvärr. Och det blir inte, och minst inte i de vetenskapliga studierna, de har ingen betydelse. Nu ska vi se så jag trycker på det. Mm. Ja. Här är ju en jättestark myt som valsar omkring i pressen med några års mellanrum om att man skulle kunna få bröstcancer av p-piller. Och här är mitt svar. Nej, jag skulle säga att den typiska p-pilleranvändaren eller användaren av något annat hormonellt preventivmedel har ingen ökad risk. Därför att de flesta kvinnor i Sverige använder inte sina hormonella preventivmedel så länge, och det är fortfarande bara p-pillerna, klassiska preventivmedel, där man överhuvudtaget har kunnat visa att det finns en riskökning. Så det finns en ytterpytteliten riskökning för bröstcancer när man äter sina p-piller. Men när man räknar ut hur mycket det här betyder för min risk för att få bröstcancer, eftersom det är så otroligt ovanligt med bröstcancer bland de unga kvinnorna, så har vi räknat fram att risken för bröstcancer under p-pillerbehandling, om man är mellan 15 och 30, den är så låg så att vi behöver inte fundera på det. Och den goda nyheten är att den här lilla ökningen som fanns när man var ung och åt dem, men som inte betydde något, den försvinner 5 till 10 år efter att man slutade. Det här är en kul myt också, som kanske är lite sann, men inte riktigt hur vi ska ställa oss till den här. Kvinnor har mest sexlust vid ägglossning. Och jag tror kanske att det är många kvinnor här i det här webbinariet som skulle kunna skriva på den här myten. Men
Det roliga är ju då att titta på vad som händer när forskarna går in och undersöker det här. Så visar det sig att en finsk studie att kvinnor har störst sex under helgen. Och gärna. Det låter. Studien till vänster, det är också en sån här gammal amerikansk studie från 70-talet som då först var de som visade då att det fanns en ökad sexlust alldeles vid ägglossning. Men den finska studien har kommit senare. Så att skulle vi alla sätta oss ute på en öde ö utan vardagsstress och utan jobb, så kanske vi har mer sexlust utan ägglossning. Men i våra liv som de ser ut just nu så betyder helg och ett glas vin mera. Ja, faktiskt. En myt som är på väg att slå ihjäl, tycker jag, vilket är glädjande, det är den här myten om att man kan inte ha spiral förrän man har fått barn. För det är en myt. Och det lyckades vi till och med få Läkemedelsverket att ändra sina rekommendationer när de skrevs senast 2014. Spiral går bra till alla kvinnor. Man behöver inte vara rädd för det. Och det glädjande är att hormonspiralen är just nu ett av de preventivmedel mest bland unga kvinnor. Så det är inte bara så att vi som jobbar med preventivmedel tycker att det här var bra. Det verkar också som att de unga kvinnorna tycker att det här är bra. Utan att ha fött barn. Det är också dessutom bra eftersom den ger så otroligt lite menstruationsblödning för kvinnorna. Så den har massor med positiva bieffekter förutom att det är ett bra preventivmedel. Vi går vidare. Jag tar lite myter in i klimakteriet också. För det är lite, och den här är ju särskilt rolig. Eller orolig. Sådär. Men kvinnor blir deprimerade i klimakteriet. Det är en ganska vanlig mediamyt. Om man söker på klimakteriet och så söker man på kvinnobilder, så ser alla kvinnor så jätteledsna ut när de ska föreställa att de är i klimakteriet. Och det är bara att titta här omkring förstår ni ju att så är absolut inte fallet. Tittar man än en gång på vetenskapen så var ju då tanken först att man blev deprimerad när man slutade menstruera. Men så är det absolut inte. Så när man har haft sin sista mens finns det ingen ökad risk för att man skulle bli deprimerad av det. Däremot har vissa studier visat att kanske sista två åren som man menstruerar så finns det en liten risk att få depression. Men då är man väl så less på att menstruera så det kanske inte är så konstigt. Men även här är resultaten motstridiga. Vi ser, nu är jag. Just det. All bröstcancer beror på östrogenbehandling. Är ju också en närmast en myt som vi pratar om idag. Att får man bröstcancer som finnas så måste det ju bero på de hormoner som jag åt. Antingen de som jag åt när jag var ung och använde p-piller, eller kanske de där östrogentabletterna som jag tog de första åren efter att jag slutade menstruera. Och myten här är ju förstås den att visst kan östrogen bidra till bröstcancer, men det är ju bara en i mängden av alla de riskfaktorer som finns för bröstcancer. Det finns faktorer som är mycket, mycket, mycket viktigare än vad bröstcancern är. Och där är övervikten, rökningen, alkohol, så kommer det där vinglaset som vi behövde för sexlusten. Det blev dåligt istället. Men våra gener och våra barnafödande och vår amning är mycket viktigare riskfaktorer. Då har jag bara en myt kvar. Och den här tycker jag är särskilt kul. Det här tror jag nästan alla som har haft en urinvägsinfektion har fått höra. Nej, säger jag. Ligg hellre kvar i sängen och mys. Jaha. Och här är faktiskt, det här är faktiskt en sjuksköterska från Skåne som testade den här hypotesen om man skulle kunna förebygga urinvägsinfektioner genom att gå upp och kissa eller inte. Och svaret är nej, man kan inte förebygga urinvägsinfektionerna. Utan får man problem efter samlag, och särskilt om man är lite äldre, så är det ju lokalt östrogen som kan avhjälpa en del av problemet.
Det är bara en snabb genomgång av de vanligaste myterna som jag stöter på i mitt jobb. Tack, så spännande. Tack. Verkligen. Vi måste, där har vi dig tillbaka i bild. Ja. Det finns ju många frågor. Jag är säker på att ni alla, eller vi alla här, har frågor till dig. Jag tänkte bara höra det här med den här hormonspiralen. Du sa att unga kvinnor framförallt. Är det bara unga kvinnor som man rekommenderar hormonspiralen till? Eller? Nej. Till alla. Nej. Ja, okay. Den kan man använda. Ja, absolut. Alla åldrar kan använda den. Ja. Ja, vi kommer ha anledning givetvis att återkomma och vi ska ju prata tillsammans. Så att formen för programmet för er som är gäster och tittar på oss och lyssnar, det är att våra tre gäster kommer att berätta om sina erfarenheter. Och sen efter det så hoppas jag att det blir en gemensam diskussion och vi kan ställa frågor och lyfta fram frågor från er i publiken också. Mm. Så, ska vi börja med dig Annika Jankell. Okay. Hur reagerar du på det du nu har hört och vill du berätta lite om din egna erfarenhet? Ja, jag vill först säga, Inger, jag tror att 80% av de här myterna har jag gått på stenhårt. Så det var väldigt tack för din föreläsning. Min resa då i preventivmedel, så nu behöver jag inga preventivmedel längre förvisso, men jag har ju bra minne. Och jag kan berätta att jag är väl lite en minoritet då bland både mina tjejkompisar och kvinnor överhuvudtaget. För jag har alltså aldrig ätit p-piller. Mm. Och jag har funderat på hur jag egentligen resonerade där i den där åldern när man började 14, 15 eller vad det var, tonåring. Nej, jag tror jag var 6. Jag var ganska sen, kommer jag på nu. Jag var nog, strunt samma. 16 tror jag. Då tror jag, kan vara så att jag hade en lärare i skolan som var väldigt, alltså han var verkligen abortmotståndare och han var väldigt kristen. Och jag tror att hans propagandaapparat skrämde mig till att börja med p-piller. För det var lite synd. Och på något sätt tror jag, för att han skrämde nog upp mig på något vis. För att jag trodde att ett litet piller då, som jag så vansinnigt gärna barn någon gång i framtiden, det visste jag. Och då trodde jag att ett litet piller med hormoner påverkar mig så mycket så att jag inte blir gravid. Är ni med? Det tror jag. Nu pratar jag om tonåringen Annika. Hur jag tror att jag resonerade. Men jag var stenhård. Jag skulle inte ha p-piller. Men däremot så fick jag en kopparspiral. Som jag tyckte var toppen. Därför att den gav mig inga biverkningar direkt. Jag slapp tänka på. Till skillnad från då kompisar som fick panik när de då glömde att ta p-pillret och allt sånt där. Så det funkade bra tills jag plötsligt var ute på sjön en gång på en segeltur och fick så vansinnigt ont i magen, eller i underlivet kan man säga. Det var en molande värk som blev mer smärtsam och skarp. Så jag fick hoppa av den där båten och ta mig akut till sjukhus. Och då visade sig att den här kopparspiralen hade liksom förflyttat sig på något vis neråt. Men efter det i alla fall så fick jag hormonspiral som jag då har använt fram till det att jag för några år sedan slutade få mens. Så det är min resa. Så jag har testat kopparspiral och jag har testat hormonspiral och jag har varit nöjd. Sen får man inte glömma, nu vet väl alla det, men just det som om man ska säga något negativt, det är det där, det skyddar inte mot könssjukdomar. Man måste liksom se till att man är dubbelt skyddad när man har spiral. Så det är väl lite min resa i preventivmedels erfarenhet kan jag säga. Du som har döttrar, det vet du ju. Om du skulle ge dem råd. Vad skulle du säga till dem? Nej, men alltså det har ju hänt saker. Det är ju en annan generation. Och jag har ju då, eftersom jag har
haft, vad ska jag säga, jag har ju haft en bra erfarenhet av hormonspiral. Så det är ju det jag har flaggat för, om jag ska vara helt ärlig. Mm. När det gäller, men jag har också varit noga med tanke på könssjukdomar och såna här saker. Jag har liksom berättat om fördelarna, men även just det där man ska tänka på, att det inte är ett fullvärdigt skydd mot allt, så att säga. Mm. Sen har jag ju naturligtvis inte varit som den där läraren som liksom, jag skulle nog idag inte vara lika rädd. Jag tror även p-pillret, jag vet inte vad du säger Inger, har utvecklats så att det finns mellanpiller som det kallas och så vidare. Så att jag tror inte, jag är inte lika rädd för hormoner på det sättet idag som jag då var som Nej, men jag tänker bara så här, bara som en reflektion när Annika frågar mig där, så idag så tycker jag inte att man behöver vara rädd för hormonella preventivmedel, därför att vi har så otroligt duktiga barnmorskor och även gynekologer i landet som jobbar med preventivmedel. Så att deras uppgift är ju att se till att du får ett preventivmedel som är helt säkert. Att risken för att kvinnan ska få en komplikation av ett p-piller ska vara så minimal som det bara går. Så att de som jobbar med det här, de tittar ju på risker. Ja, jag skulle inflika just eftersom jag var inne på i början att jag som 46a var ju tidigt ute och provade den första, vad ska vi säga, kullen med i stort sett med p-piller, och vi var väl lite försökskaniner kanske, mina jämnåriga och jag. Men sen har det ju hänt mycket, som Annika var inne på, med just de här hormonpreparaten överhuvudtaget sen dess. Eller hur, Inger, är det inte så? Absolut, absolut. Jag menar, jämför man östrogendoserna i de p-piller som du fick med de som skrivs ut idag, så kan man ju, om man ska tro skrämselpropaganda, så kan man ju fundera hur din generation överhuvudtaget överlevde. Ja, det ser man. Det är så konstigt att man är som man är då. Men, nej, vi får raljera lite och skämta lite. Ja, Annika, tack för din berättelse. Ska vi gå över till Sofia Ledarp? Mm. Hur såg din resa ut, så att säga, när du var ung tjej och fick mens och så började fundera på det här med preventivmedel? Jag känner också igen mig jättemycket i de här olika myterna. Och det var ju mycket det här med att det är farligt med p-piller. Att om man äter just p-piller så kan man få cancer. Så att jag försökte prova i början, men då gick jag på minipiller, hette det då. Det kanske är de här mellanpiller idag. Och då var det jätteviktigt att det skulle tas på exakt samma klockslag. Och hade man inte gjort det, så vet jag att då liksom var man livrädd och sprang till apoteket och skulle få så här dagen efter-piller. Så det var mycket kaos i det här. Oj. Ja, minipillrandet, och det skulle vara dagen efter-piller. Och sen så har jag liksom haft, vilket jag förstått först nu, vilket är väldigt sorgligt, att jag har haft en väldig PMS-problematik. Mm. Och det har, tänker jag, liksom att fasiken att man inte fick mer undervisning och förståelse för vad de här hormonerna gör med, som ung kvinna, och sen även när man får barn och sådär. Jag bara tänker så här, jag är ju ändå påläst och sådär, men har extremt lite koll på vad det är som händer med kvinnokroppen och hur starkt de här hormonerna faktiskt påverkar en. För jag har haft riktigt tufft med det. Du har haft riktigt tufft med PMS, menar du? PMS, ja. Ja. Och det tog många år innan jag förstod att det var det som jag faktiskt hade. Det var så tydligt. Hur yttrade sig? Berätta lite. Så att det är tydligt att liksom 2 veckor innan mensen kommer, då börjar jag liksom obekväm med min kropp, jag tycker ingenting passar, jag tycker folk är dumma i huvudet, och att jag börjar bli arg på människor, irriterad, jag får kortare liksom tålamod, ja. Och sen blir jag liksom argare och argare inför att mensen kommer, och ibland har det varit så där. Då gick jag på en föreläsning om PMS faktiskt, för att då var det som att jag gick på Drottninggatan och sen helt plötsligt så kom jag på så här, men vad är jag på väg, jag har ingen aning om vad jag är på väg. Alltså jag hamnade i någon sån här jättekonstig, vilket jag sen förstod att den hände om PMS. Mm. Och det var ju en sak som jag försökte få hjälp med när jag blev lite äldre.
Men där visade det sig också att då fanns det inte så mycket, liksom, det finns inte så mycket varianter att prova. Det var någon medicin som fanns, Premalect, men den funkade inte på mig. Och sen började man med SSRI-medicin då för att försöka dämpa det där. För det var så tydligt när väl mensen kom, då var det som att livet var fantastiskt. Jaha. Det var en extremt stor skillnad. Mm. Har det förändrats efter dina graviditeter det här, eller? Ja, men jag tycker nästan att det förvärras. Alltså. Ja. Jag tycker det på senare år som, och kanske faktiskt efter man fått barn, som det har liksom blivit mer och mer. Och frustrationen som jag har känt är just att när man har träffat olika gynekologer som är fantastiska, så är alla så här, ja, det finns verkligen för lite forskning på det här. Varför blir det så här och vad är det som händer? Men nu måste vi fråga Inger. Får vi skjuta in en fråga här till Inger? Vad säger du? Vad är det som händer? Ja, nej, men det är progesteronet som man har där under de sista 2 veckorna under menscykeln som vi tror är det som är boven. Som gör att man mår dåligt på det här viset. Eller nedbrytningsprodukter till progesteronet. Så är det. Ja, men då ställer jag frågan tillbaka till Sofia då. Apropå PMS, har du någon hjälp så att säga, eller finns det någon lindring? Har du någon lindring idag eller? Ja, absolut. Nu får jag ju medicin som funkar för det. Och sen så blir jag ju väldigt inspirerad här av hormonspiral, för jag har ju kopparspiral. Och där var det också när jag skulle sätta in en spiral att då fanns det liksom en liten skräck över att man kunde få cancer av hormonspiral. Man skulle inte mixtra med det där med hormoner. Så det är ju väldigt skönt att höra att det verkligen inte är så. Så jag känner ju att jag vill boka tid typ imorgon och byta ut. Ja. Nej, men ja. Så det är väldigt bra att höra. För det har jag hört andra kvinnor säga, att det blir lugnare. Just om man har PMS när man får en hormonspiral. Ja, det är väl hormonerna då, Inger, som, alltså, som man får tillskottet så att säga, via spiralen som lindrar eller kan lindra PMS. Är det så? Jag har faktiskt inget svar på frågan. Och det beror inte på att jag är svarslös, utan det beror på att ingen vet. Det är jättevanligt när jag pratar om PMS, särskilt när jag pratar med privatgynekologer som träffar väldigt mycket patienter, att de tycker att hormonspiralen kan man prova, att den kan vara till hjälp. Men det finns inga studier på det. Vi gjorde en studie som faktiskt precis blev klar för några månader sedan och som inte publicerade än, där vi använde oss av ett preparat som används mot muskelknutor i livmodern, som är antiprogesteron, som vi kunde visa att det funkar bra mot svåra PMS-besvär också. Men tyvärr, så precis bara några veckor efter att studien blev klar, så har den europeiska läkemedelsmyndigheten sagt att vi får inte förskriva det här, därför att det kan finnas ovanliga allvarliga biverkningar. Så att det var ju en god tanke, men vi får se om det är någonting som kommer att finnas tillgängligt för kvinnorna. Mm. Det kan ju uppröra en väldigt mycket när man hör det där, att man inte driver på mer i forsknings i världen just verkligen. Att det är ett kvinnoproblem, men det är också så tröttsamt, för att det vill man ju verkligen informera. Jag har 2 pojkar, och just att det finns så mycket, för det hörde man i skolan där med en PMS-häxa, och nu har hon PMS och nu kommer hon och nu är det sådär, som är så dumt och som man skämde så mycket för man förstod inte riktigt vad det var de menade. Och hur viktigt det är att informera, tänker jag, i skolan under sexualundervisning, att förstå, för killar har ju också hormon som går upp och ner och sådär, men så att inte det blir liksom någonting att skämmas för, tänker jag. Det är väldigt bra att du säger det. Jag tänkte, jag måste passa på att inflika att apropå att det saknas forskning, att återigen upptäcka att det saknas forskning på någonting som är så allmänt förekommande bland alla kvinnor i stort sett, alla flickor som känner igen, eller väldigt många i alla fall som känner igen det här. Och det är ju så sorgligt att det ska vara på det viset. Så ska vi inte dra en lans för det här, Inger? Vad tycker du?
Ja, jag har fått svara på den här frågan så många gånger. Och det är så skämmigt att vi inte har resurser till forskning på kvinnor. Och jag tror egentligen att det går liksom inte att sitta på arslet och tänka att staten eller forskningsfonderna ska ge oss pengar för de här ändamålen som vi vill och vill studera. Utan vi måste börja titta på andra sätt att kunna finansiera vår forskning och kanske ta hjälp av crowdfunding eller andra aktörer. Jag menar, man får veta det till exempel att när p-pillret kom på marknaden så var ju det forskning som stöttades av en superrik änka på Manhattan. Wow, var det så? Så var det. Nämen. Det var väl intressant. Jag tycker att jag tar det här till mig som ordförande för 1,6 och 2,6 kvinnohälsoorganisationen. Och alla ni där ute ska veta det att vi brukar hålla det vi lovar. Så vi ska försöka initiera att ta vidare den här frågan och se att vi kommer igång med mera studier. Ja, Sofia. Ja. Du har ju engagerat dig, det vet jag, och är engagerad som alla som är i panelen här förstås i kvinnofrågor. Men jag skulle bara säga att många känner ju dig från den här fantastiska serien Fröken Frimans, vad heter den nu? Krig. Fröken Frimans krig. Ja. Krig till och med. Och i höst så kommer vi att få njuta, hoppas vi ju, peppa nu. När det ser ut som att det kanske kommer en framtid relativt snart, vi hoppas i höst i alla fall att det ska komma igång med en föreställning på Oscarsteatern. Vad blir det då? Blir det Rain Man som ska ha Rain Man, ja. Just det. Som kommer att bli beslutet på september. Jättespännande. Ja, nu Lina, är du kvar? Ja, du är kvar. Jag är kvar. Hur började din resa och hur ser du på de här erfarenheterna? Så jag vill egentligen börja baklänges, höll jag på att säga. För just när ni pratar om den här forskningen. För 10-15 år sedan så skrev jag några artiklar om bioidentiska hormoner. Och den forskning som finns utomlands. Och då undrar jag om det är det samma. För då fanns det, jag vet att även Sex and the City, en av filmerna, hade med att, nu kommer jag inte ihåg vad hon heter. Samantha. Hon skulle resa till Dubai. Hon hade en hel väska som fastnade där i tullen där hon hade alla sina hormonpreparat. Och det här var då någonting när jag höll på med det här som var tillåtet utomlands mycket mer men inte i Sverige. Och då undrar jag om det är samma det som du pratar om, Inger. För jag vet att det handlade om sån här progesteronkrämer och sådana saker. Och att det fanns i Sverige just varit väldigt, och vissa länder. Är det något som du känner igen, eller? Jo, jag känner igen det. Nej, det finns ju liksom två strömningar där, kan man säga. Det fanns en väldigt stark forskare i Storbritannien på 50-60-talet som propagerade för att kvinnor som hade PMDS hade progesteronbrist. Och att progesteronbehandling skulle vara vägen framåt. Tyvärr så är det så att när man sen gjorde studier på det så visade det sig att progesteron som behandling vid PMDS eller PMS inte hjälpte. Och det gäller även kroppseget eller det som också kallas bioidentiskt hormon, progesteron. Och den sista studien som man gjorde i den branschen, där var man faktiskt till och med tvungen att avbryta eftersom det visade sig att behandlingen hade inte någon effekt alls. Då behövde man det som oetiskt att fortsätta. Utan det vi gjorde här, då använde vi antiprogesteron. Okej, då är jag med. Då ska jag börja från början. Förlåt, jag vill inte tappa det. Nej. Jag tror att jag fick en hormonspiral för att första gången jag tog p-piller så blev jag med barn direkt. För jag kanske inte följde de här klockslagen eller så. Och sen så tog jag p-piller en gång till kanske 10 år senare. Då fick jag väldigt ont i ryggen och slutade med det. Och sen så
vet jag inte. Sen födde jag massa barn, så då tog jag ingenting. Jag tog ingenting, så jag födde massa barn. I den ordningen. Men sen så efter då, när jag inte skulle ha fler barn, så fick jag en kopparspiral. Och fick, alltså det var ju säkert, jag skilde mig och såna här saker. Men jag fick väldigt ont i mitt ben. Och det påminde om det här då, när jag fick ont i ryggen av p-pillret första gången. Så det var anledningen till att jag då prövade en hormonspiral. Mm-hmm. Så då kom jag in på den. Och då har jag väl egentligen massa frågor där. För då fick jag lära mig. Jo, en anledning till att de föreslog då en hormonspiral var för att hormonutsöndringen, sades det, till skillnad från p-piller, skulle vara mera lokal. Och det undrar jag om det stämmer. Ja. och sen så... vad hände sen? Jo, men sen kom väl jag ganska snabbt i klimakteriet runt det där. Men då förstår jag att man kan ha kvar spiralen. Men att det blev viktigt att jag fick... Eller om det var när man får spiralen att... Jag sätter i alla fall på östrogenplåster. För att det är någonting i det där som behövs både och. Och det kommer jag inte riktigt ihåg vad det är. Men jag kan säga att... den här liksom monsterkänslan som jag hade under klimakteriet, som påminner väldigt mycket om PMS. De här, när man tycker att alla blir mer och mer dumma i huvudet. När jag sätter på det där lilla plåstret, det är liksom så här några timmar efter, så börjar det sol, det spricker upp. Folk ler vänligt, tycker jag plötsligt. Kanske är för att jag inte ser så himla arg ut längre. Men så det är väl egentligen min upplevelse. Men jag undrar lite. För att jag har en dotter som har väldigt mycket PMS. Och hon har fått p-piller. Och vi är då en ADHD-familj. Så vi tar ju ADHD-läkemedel. Och jag tycker att om det är så. För p-piller, allting påverkar ju ganska starkt. Om det kan vara så, om hormonspiralen, om den kanske hjälper lite mot PMS på det sättet som man skriver ut p-piller som kanske kan hjälpa mot PMS, om hormonspiralen kan göra då, om den är mera lokalverkande, är väl egentligen min fråga. Förstod ni min fråga? Ja. Inger. Ja. Som sagt, jag vet inte om hormonspiralen hjälper mot PMS, men det skadar, jag menar, den är så ofarlig som man kan absolut prova. Men det som ju är jätteviktigt om man fastnar också i Sofias historia där med det här kaoset och de här minipillerna som man skulle dra. Det är just det här att man, när man är ung, att man försöker använda preventivmedel som man inte behöver tänka på hela tiden. Och när du säger ADHD-familj, så tänker jag direkt att då ska man ju inte behöva tänka på saker och ting, utan det ska funka och finnas på plats. Ja, ja. Men då, eftersom p-pillret är då, hon får p-piller mot PMS. Hon får inte det i första hand som preventivmedel. Så då är ju frågan om man byter ut det mot hormonspiralen, för det är ju den effekten om först och främst det är. För om man tindrar så måste man använda andra preventivmedel också, som Annika var inne på, för att skydda sig. Men så det var väl egentligen det om för nu ska vi inte sitta här inför 450 personer och diskutera min dotter, men jag skulle tycka att det vore bra. Men jag kan säga en sak då, angående ADHD som jag har lärt mig. Jag fick min ADHD-diagnos för 2 år sedan. Och då har jag nu, för det har kommit en ny bok om just ADHD och flickor och kvinnor, som är jättebra. Och då berättar den läkaren där att just PMS och ADHD, de eskalerar upp varandra, kan man säga. Så att har man mycket PMS och mycket hormonproblem, så eskalerar också ADHD väldigt hårt. Så det är ju att hitta den där balansen när man äter de här olika medicinerna. Ja, för det har jag också läst och förstått, att ADHD-kvinnor kan faktiskt vara så att man behöver hormontillskott hela livet. Att det pågår forskning på det, och att de där små plåstren får sitta, att det gör mera
Jag är också uppvuxen med det här, eller min tid då man pratade om att hormonpreparat gav cancer alltihopa. Men att, ja, får jag ställa en fråga där till Inger? Jag var väldigt intresserad av att veta, är det inte så att det blir minskad risk för äggstockscancer och minskad risk för livmodercancer om man äter hormoner, eller tar hormoner, äter behöver man inte göra, men har hormoner, hormonspiral eller hormon piller eller plåster eller så. Hur är det? Ja. Svaret var ja. Svaret är ja. Ja, men det var ju fantastiskt. Det var ett enkelt och bra svar. Ja, kort svar. Ja. Minskad, vad är det mer? Jo, även tjocktarmscancer, ja, hade jag. Wow. Uh-huh. Ja, jag önskar jag skulle kunna bara säga det. Men det har kommit en ny rapport här bara för något år sedan kanske gör att den bilden är lite svårare att vara så tvärsäker på. Då måste jag fråga, får jag fråga en sak? Mm. Det var ju, man började ge sprutor till unga tjejer så där för just att förhindra livmoderhalscancer. Ja. Och hur är det med dem? För där hörde jag massor att olika föräldrar var väldigt oroliga för att ge sina döttrar de här sprutorna för att det skulle liksom ge dem cancer. Ja, det är det nya. Ja, det är en ny myt. Ja, det är den nya mässlingen. Ja. Nej, men det är viktigt att komma ihåg det här att man håller isär livmodercancer och livmoderhalscancer. Det är två helt olika cancer. Okay. Det är helt olika celler. De beter sig på helt olika sätt. Och livmoderhalscancer är orsakas av ett virus. Och det viruset får vi via sexuella kontakter. Och det är HPV. Det är det man kan vaccinera sig mot. Ja. Och det ska man självklart göra. Det är en av de bästa medicinska landvinningarna som jag tycker vi har sett i vår profession. Bra. Vad bra. Okay. Ja. Varsågod och fortsätt. Vart tar mensen vägen om man tar hormonpreparat? Torkar den bara liksom? Eller den kommer aldrig ut? Om ägget lossnar väl fortfarande? Eller vad händer? Ja, det beror ju på vilket preparat du har, om ägget lossnar eller inte. Det lossnar ju inte om du äter p-piller eller mellanpiller. Men det gör det inte. Nej. Det är ju så de funkar, att de hämmar själva ägglossningen. Men om vi tar hormonspiralen då, som ju också är ett preventivmedel där man inte blöder, så har man ju ägglossning med hormonspiralen. Men vad hormonspiralen gör, det är ju att den gör slemhinnan in i livmodern, som ju är det som blir din mens. För mensen är ju alltså att man har en slemhinna i livmodern som varje månad gör sig förberedd för att ta emot ett befruktat ägg. Och blir det ingen befruktning så vill den göra sig av med den här slemhinnan för att bygga en ny fräsch slemhinna till nästa månad så att ägget ska fastna i fräschaste, bästa möjliga slemhinna. Mm. Så därför vill kroppen göra sig av med den här slemhinnan i livmodern varje månad. Och de preparaten vi använder då, om det är hormonspiralen eller om man äter ihop sina kartor med p-piller, vad de gör då, det är ju att de hämmar tillväxten av den här livmoderslemhinnan. Så det finns liksom ingenting att döda ut. Mm. Och det är inte farligt. Och det är därför man inte får cancer i den här slemhinnan. Vad bra. Bra. Tack. Jättebra. Anette, jag tänkte höra, du kan väl också komma in i bild. Jag tänkte höra med dig om du har några frågor, eller vi har, ska jag väl säga, ifrån publiken, ifrån våra gäster. Ja, men det har vi. Vi ska ta en första fråga då. Då har vi Annika som säger så här. Varför har man sådan hemsk mensvärk under tonåren och sen blir det lite bättre efter första barnet? Men efter 4 barn och närmare klimakteriet så kom den hemska värken tillbaka. Varför? Nej, jag vet inte. Men jag kan, du får hälsa att det här har jag hört så många gånger. Och det är till och med så att jag brukar säga det. Att komma i 40-årsåldern, det är nästan som att komma i puberteten igen. Mm.
Vi vet inte varför mensvärken blir bättre efter att man har fött barn. När jag gick på läkarprogrammet eller när jag utbildade mig till gynekolog och var ung, så sa mina lärare då att det berodde på att man fick så stora kärl efter en graviditet. Alltså blodkärl till livmodern. Och att de vidgades vid en graviditet, och att det var det som gjorde att mensvärken försvann. Nu som professor och forskare så säger min magkänsla att det var nog kanske bara en hittepåförklaring. Så jag vet faktiskt inte varför mensvärken försvinner, och jag vet inte varför den går tillbaka till 40-årsåldern. Det gör inte det för alla, men jag har träffat många kvinnor där det händer. Det var ju synd att vi har frågor återigen som vi inte kan svara på. Det behövs mer forskning helt enkelt. Märkligt. Får vi anteckna de här frågorna och återkomma till dem. Mm. Jaha, har vi några fler frågor? Vad säger du, Annie? Ja, det finns ju ganska många olika frågor, och som sagt så får vi ju samla ihop dem. Men vi har lite frågor, flera frågor som handlar om svampinfektion i samband med att man äter p-piller. Kan du ha någon koppling där med obalans i underlivet? Svamp är ju en slags obalans i underlivet. Det är en obalans i vaginas normalflora. Och det vanligaste sättet för oss att ställa till med obalans i vaginas normalflora, det är ju genom att äta penicillin eller något annat antibiotika mot till exempel urinvägsinfektion eller någonting annat. P-piller har ingen effekt på den bakteriefloras balans, utan det är våra penicillinkurer som är stora boven där. Mm. Ja, där ser vi. Men ni i panelen här, vill ni passa på och lyfta fram någonting som du kommer på att du glömde att berätta från dina egna erfarenheter, eller flera intressanta fakta som ni vill lyfta fram kring, ja, eller frågor, passa på. Ja, vi har bara fem minuter kvar. Ja, jag har en fråga. Annika, ja. Som nästa ämne. Du hörs väldigt dåligt. Åh nej, jag som har en sån bra fråga. Nu hör vi dig. Ja, teknik. Jo, så här. Jag var inne lite på en av de här myterna, Inger. Myten om det där med depression kopplat till klimakteriet. Jag måste bara fråga, jag blir så himla nyfiken. För det känns ju som om de här hormonerna jäckar en på olika sätt i olika åldrar. Nej. Och då tänker jag på, för jag tappar ni mig nu? Tappar ni mig? Ja, nu, du kommer att gå lite grann. Nej. Ja. Men vi får försöka svara. Eller? Det var total när mensen kom. Man då ställdes på något vis. Det kändes så som att allt var toppen. Men att många upplever klimakteriet när man går in i det som att det är en enda lång PMS-känsla. Vad säger du, Inger? Jo, men så är det ju. Och om man ska liksom prata om vad det är som händer. Så den här, vi har de här två sista åren som ju består av enorma hormonvariationer. Då östrogenvärdena kan gå upp och ner hur som helst. Och det är ju den perioden där vissa forskare har sagt att det här är en period då man kanske har mer risk att bli deprimerad. Medan när man väl kommer i klimakteriet och det lugnar sig, så verkar inte klimakteriet vara associerat med att man blir riktigt deprimerad. Så strax innan man slutar menstruera, det är liksom, det är lite hela havet stormar där. Men sen så ska jag kanske vara lite tydligare när jag pratar om det här, därför att det är en sak att vara riktigt deprimerad. Och det är en annan sak att känna sig lite nedstämd och ha lite lite lustfrust. Och där är det ju så att östrogenbehandlingen i klimakteriet har ju visat sig påverka kvinnors livskvalitet och välbefinnande. Men däremot förstås, om man får en riktig depression, så räcker ju inte östrogenet som behandling. Så att jag pratar egentligen om två olika saker. Jag kanske inte var riktigt tydlig där. Men bra, det är en bra fråga.
Vad bra. Ja, men det kan jag bekräfta, för att det kan ju kännas som man har en rejäl depression tills jag sätter på det där hormonplåstret. Mm. Och det blir man ju inte bra. En riktig depression blir man inte glad ifrån på två timmar. Nej, det räcker inte med papper. Nej, verkligen inte. Men det är ju många positiva effekter ändå som vi har kommit fram till när det gäller det här med hormonpreventivmedel och hormoniella heter det, preventivmedel. Och det tycker jag är väldigt, väldigt positivt. Och inte minst då att man behöver inte vara rädd för att bli tjock till exempel. Vilket ju jag minns att så hemskt många, och fortfarande man talar med riktigt unga tjejer, så är de väldigt oroliga för det där. Och akne, att det kan bli bättre. Och vad är det mer? Ja. Jag säger ju mensvärk och riklig blödning. Tycker jag är jättevanliga problem där man får all möjlig hjälp på köpet. Det spelar ingen roll vilket form man äter och dinöter man använder. Alla punkter. Ja, och det är ju också någonting som kan ju vara, ja, vi minns ju, det kan ju vara förskräckligt. När man är helt ur spel. Ja, varsågod. Jättesnabb fråga. Måste man eller inte ta ut spiralen efter klimakteriet? För jag har fått olika svar på det. Jag behöver den ju inte längre, men den sitter ju där. Ja, vi rekommenderar att man ska ta ut spiralen när man inte behöver den längre som ett preventivmedel. Och det har att göra med att vi ser ibland äldre kvinnor som kommer in med livmoderinfektioner, och så hittar man en gammal spiral där, och så odlar man, och så växer det liksom olika sorters bakterier på den. Så ja, vi tycker att man ska ta den. För jag var hos en gynekolog som konstaterade att det var liksom, mina äggledare var slut eller vad det var. Men, och hon såg spiraltrådarna, men sa att jag inte behövde ta ut den. Men är det för att man behöver mer tid eller något? Ja, om man har en hormonspiral så kan man ju låta den sitta kvar. För då har man ju, kan man ju använda hormonspiralen till sin östrogenbehandling. Okej, okay. Ja, då fattar jag. Men sen ska man ju inte, när man inte har någon behov av att använda den till östrogenbehandlingen och inte har behov av den som preventivmedel, så ska man ju inte bara låta den sitta kvar tills man är 70. Okej. Okay. Ja. Tack. Återigen, det där att vara 70 plus, det är inget vidare. Det är riskgruppen. Hallå? Nej, jag skojar bara. Vi mår bra, och det är ju oftast vi visar sig äldre, så att det kommer hopp, ska ni veta, som är ännu lyckligare i de här undersökningarna om när man är som lyckligast. Det apropå syns på dig, bra. Alexandra. Ja, visst gör det väl? Ja, det gör det verkligen. Men det är för att jag får träffa er och för att jag får höra om all denna underbara kunskap och erfarenheter som jag blir så inspirerad. Och då vill jag passa på att säga till alla att det finns en bok som 1,6 gav ut, som är en uppslagsbok i kvinnors hälsa. Den heter Kvinnor och hälsa så mycket bättre. Passande titel, eller hur? Och där är det ett par av dina kollegor, Inger, som berättar ganska ingående, måste jag säga, och väl berättar och förklarar om just det vi diskuterar här bland annat idag, och pratar om hormonella preventivmedel. Så att ni kan köpa den, det är ett extra erbjudande som vi förstås går ut med till våra medlemmar och alla andra också. Så det kan man se. Men passa också på, ni som inte är medlemmar, att bli medlemmar i vår fantastiska förening. För vad gör vi då? Jo, vi arbetar för att förbättra villkoren för alla kvinnor i vårt samhälle på alla plan. Och framförallt med fokus på kvinnors hälsa. Och det är många faktorer som påverkar vår hälsa, som ni vet. Och det är viktigt att sprida kunskap. För ju mer vi vet, desto lättare och bättre kan vi förstå och hantera våra liv, eller hur? Mm. Håller ni inte med? Absolut. Ja, vad bra. Och sen har vi det här med kulturen, som ju är också en hälsobringande faktor, eller hur, Sofia? Ja. Som vi gärna sprider mycket av. Och det kan ju Lina skriva under på, som är författare. Jag glömde fråga dig, har du någon ny bok på gång? Jag ska skriva en tv-serie tillsammans med Kristina Stielli. Ja, vad roligt. Oj. Åh, vad roligt. Det ser vi verkligen ska fram emot. Bli roligt. Mm. Och vad har Annika på agendan då framåt, det närmaste? Massor. Just nu håller vi faktiskt på att spela in en lång rad informationsfilmer för ett bolag. Jag har ett bolag ihop med några. Men vi planerar också för en kommande hälsodag.
Det är ju långt till dess i september. Där Annika alltid är med. Och alla ni andra hoppas jag också kommer vara med 20 september. Och det blir digital sådan. Så alla kan vara med oavsett var man bor. Med en hundpromenad bland annat kan jag avslöja. Så det var liksom lite spännande framtidstips. Men till dess så går vi tillbaka till den 10 juni när vi fortsätter den här diskussionen och pratar då mer om hormoner som styr våra liv på olika sätt och spelar in i våra liv. Och då är det också i samarbete med Bayer. Vi ska ha nya intressanta gäster som kommer med i en panel och berätta och prata. Så missa inte det den 10 juni nästa webbinar. Och med det så vill jag passa på att tacka panelen. Har ni någonting ni vill passa på att önska innan vi säger farväl? Jag tror vi hinner det. Inger, har du någon önskan som du vill ställa eller slänga ut så här? Jag önskar bara att vi alla får vara friska. Det var jag. Jo, mer forskning har vi önskat. Eller hur? Just, det har vi önskat. Absolut, ja. Men nu tänkte jag bara sådär, från hjärtat att vi alla får vara friska. Ja, det är bra. Sofia, har du någon önskan? Ja, men absolut att vi ska vara friska, men också då man tänker hormoner, att det blir en angelägenhet för alla och för världen, att man också, för det handlar om unga flickors välmående som jag tror skulle gynna så mycket om man vågade liksom satsa pengar på och verkligen ta reda på det här hormoner som är så fiffigt på så många sätt. Det jag önskar verkligen att man gör. Bra. Vad säger Annika? Någon önskan? Eller Lina kanske kommer in? Jag önskar att alla människor ska behandlas lika. Och så önskar jag att unga tjejer ska fortsätta vara uppkäftiga och säga ifrån och säga nej och säga stopp och kräva sin rätt. Det önskar jag. Bra. Att de aldrig ska sluta med. Bra. Och då, om inte Annika är tillbaka till bilen. Jag instämmer. Jag syns inte. Du instämmer. Nej, men ni hör mig. Jag instämmer med. Ja, jag instämmer och säger också det. Glad sommar och tack för det här. Och Inger, vad intressant. Tack. Med dessa fördomar och myter. Otroligt. Och mitt djupa tack också till alla i panelen. Det var underbart att ha er här. Och jag skulle vilja fortsätta den här diskussionen. Så vi tar upp den längre fram. Det kommer mera som man säger. Det lovar vi. Så till dess, ta hand om varandra. Och väl mött igen den 10 juni då. Klockan 18.30 nästa webbinar. Ha det bra. Tillsammans. Tack så mycket.